När Oden med asarna från solens land drog segrarna in över sundet och spridde ett släkte kring Mälarens strand med ljuset i tanke och svärdet i hand då stiftades Götaförbundet. ett gode män som i kungstol ställt kring bordet i höga Valhall och hjälten som blödde på löttsfält och han som drog järft över fruset bält. Det voro förbundsbröder alla. Linnésystem, som för oss tyder ut var dalens, var ängarnas runa och Pålhems kalkyler och Vasas beslut och Källgrens evärdliga sånger till slut. Det är äro förbundets iduna. Vad storsint inte handlat i farans stund vad skönt som bildat i Norden. Vad ädelt som blomstrar på järnmängd grund. Det kommer dock allt från det gamla förbund. Församlat på toppen av jorden. Så länge det finns av den fria ett, blott två, mellan fjällen och sundet. Som låga för sanning och våga för rätt. Så länge bryts icke förbundet så lätt. En skål för det fasta förbundet.